Världens nyaste podcast. Säkrast nyaste. Välkomna till Benjamin och Felix podcast Livets liv. Livets liv. Det här blir min absoluta första podcast. Du tar podd-oskulden. Ja, det gör jag. Jag tror... As we speak. Nej, men just poddidén kom väl för att du och jag ska åka ut på headline-turné. Exakt. Alltså, i höst. Magiskt. Det är så jävla sjukt. Jättekul faktiskt. Alla som inte vet så ska jag, Benjamin Ingrosso och Felix Sandman åka ut på en höstturné. Exakt. Vilket ska över bli 20 städer. Över 20 städer, konserthusturné. Vilket kommer bli magiskt. Så därför så hade vi en så himla bra dialog med Spotify som öppnade sina armar. Och nu får vi sitta här i deras helt magiska feta studio. Riktigt fet studio. Och prata om livet. Och just namnet Livets liv är väl för att jag tror det inte går en timma innan jag säger Livets liv. Nej. Nu kommer James Bay in och tar en titt i studion. Vi kanske ska gå ut och säga hej till honom sen. Han har precis spelat på Spotify, varit skitduktig. Så jävla fin röst. Sjukt bra röst. Men så här, Felix och jag, hur kommer det sig att vi är polare? Ja, du vill gå back to the roots. Ja, men det tycker jag väl ändå. Alltså så här, jag och Felix, vi har ju hållit på med musikaler och sånt där när vi var yngre. Exakt. Jag gick på Lasse Kühlers dansskola i 1,5 år när jag var 7. Och du gick väl där lite längre. Vi gick aldrig i samma grupp. Nej, där. jag tror inte det, men vi lärde känna varandra där om gemensamma vänner. Fast då var det ju mer gemensamma vänner. Precis. Men sen när vi väl lärde känna varandra. Exakt, då brukar jag säga att det var när vi var typ 10 bast och körde på Oscarsteatern Singing in the Rain. Precis, Singing in the Rain är då en musikal som gick som var en vuxenmusikal, och vi var bara med i de första 5 minuterna då vi skulle spela huvudrollerna som barn. Sen fick vi åka hem för att vi fick inte vara kvar till applådtacket. Vi var små. Ingen brydde sig om oss. Vi gick inte ut och nej, absolut. Det var ingen som brydde sig. Nej, men då så träffades vi på riktigt då, första gången bondade. Och... Du var kanske 15 centimeter kortare än vad jag var. Ja, det har förändrats nu. Det har blivit motsatt. Du har krympt. Jag har krympt. Och jag har vuxit. Jag har väl inte vuxit någonting sen jag var 10. Men du är fan 15 centimeter längre än mig, kan man ju nästan tro. Eller? Är det det? Nej, men 10 centimeter kanske. 1,85. Ja, men jag är på mitt pass så är jag 1,76. Sen säger jag inte så mycket. Det stämmer ju inte. Ja, men jag säger inte mycket mer. På mitt pass jag skulle ju säga 1,71. Men nej. Men i alla fall. Ja, ska jag berätta då om när vi pratades eller träffades då kommer jag ihåg att du var väldigt öppen direkt. Du var lätt att hänga med. Och du kände alla på teatern så att alla favoriserade dig, såklart. Men jag kommer ihåg att du var naken också, ofta. Ja. Det var mitt första intryck av dig. Ja, just det. Men jag gillar ju att vara naken. Eller så jag går ju runt hemma naken rätt ofta. Men då kände jag mig ändå insläppt i din bubbla. På något sätt. Det har inte med det att göra. Det jag älskar att vara naken. Du är så med alla. Så det var ingen inte speciell. att det var inget speciellt för mig. Skoja! Så just det kanske man ska förvarna att när jag och Felix pratar, eller när jag pratar med mina vänner och sådär, så jag har oftast en sarkastisk humor, vilket betyder att man har en humor där man driver med varandra och sådär. Exakt. Så att om ni kanske tror någon gång att... Du är one of a kind med jag är speciell. Nej, men jag menar att så här, ibland blir folk offended och sådär. De fattar inte skämten, och då måste man bara förvarna att ibland så... Jag tycker det är mer att vi roastar varandra och lite ironiska. Precis. Med att det är våran jargong. Kommentarer. Så vi älskar det. Vi skulle ju aldrig vara elaka mot varandra. Nej, så det är aldrig. Inget sånt. Men sen just för kanske folk som lyssnar som inte känner till att vi känt varandra sedan vi var små. Nej, men ni som kanske inte vet att vi var polare sedan vi var små kanske känner mer till oss från Melodifestivalen. Just för att jag och Felix är båda artister, låtskrivare. Vi signade på samma skivbolag. Exakt. Vilket har gjort att sen 4 år tillbaka. Du var signad på som Fono innan. Exakt. Eller Fo Conspiracy eller 1500 andra namn. Och jag var signad som soloartist. Benjamin Wahlgren. Nej. Benjamin Ingrosso har jag alltid hetat. Det är någon annan som har bestämt att jag ska heta Benjamin Wahlgren. Men jag heter Benjamin Wahlgren också. Ja, just det är dubbelnamn. Så det är mitt mellannamn kan man säga. Så jag heter Benjamin Daniele Wahlgren Ingrosso. Och jag skulle gärna kunna heta båda, men det blir lite för långt då. Så Ingrosso är coolare, det är lugnt. Du behöver inte försvara det. Jag hade tagit det. Ja, men jag hade tagit det om jag var du.
Man tar ju sitt pappas efternamn. Nej, det måste man inte alltid göra. Nej men okej, men jag har hetat Benjamin Ingrosso ända sedan jag var liten, ända sedan jag föddes. Ja. På mitt första pass så stod det faktiskt bara Benjamin Ingrosso. Ja, det är en känslig punkt för Benjamin. Nej, men folk tror att man byter efternamn för att man ska försöka vilja vara någon. Men nej, det är så jag heter. Och det gjorde att när vi då skulle göra Melodifestivalen, så var vi med förra året. Jag gjorde en låt som heter Good Lovin', och Felix var med i Phono och gjorde en låt som hette Gotta Think About You. Och då med Phono. Och då gick ju bra, vi kom till final och vi gjorde den där resan ihop. Men det blev ju lite mer som att ni gjorde den tillsammans, ni bandet. Och jag var lite mer för mig själv liksom. Men sen under sommaren och sådär så var vi var väl på massa Tenfester ihop, alltså Tendo var ett skivbolag. Och sen var det ju då att vi åkte till LA samtidigt och skrev låtar. Just det. Och du fick bo hos mig. Jag fick inte sova i Benjamins king size bed, utan jag fick ligga på en luftmadrass bredvid i en sovsäck. Ja men så broderligt behandlades jag. Nej men va? Nej men vet du, jag tyckte det var skönt. Nej men du ville ju sova där. Ja, jag erbjöd ju faktiskt, vill du sova bredvid mig? Men du är så himla stor i sängen. Ja, jag rör mig rätt kraftigt. Min tjej gillar inte heller att sova bredvid. Nej. För att jag bara snor täcket och så. Men jag har sovit bredvid dig då. Det har du, och det var inte så farligt. Det var inte så farligt. Nej, faktiskt. Det var nog för jag var mätt och ville inte mätt och belåten. Vi har gjort hela den här melloresan ihop. Och folk kan ju tycka att vi blev polare där och då. Men det har vi inte, som du sa, vi har ju varit polare ända sedan vi var 10. Men vi kanske kom varandra ännu närmare. Men såklart, eftersom att vi hade ju aldrig jobbat. Nej, och jag tror vi umgicks varje dag under den här tiden. Och delade liksom nervositet med varandra och tagg-mode och sånt där. Sen gick det ju rätt bra. Det var ju det som var kul. Vi kom ju både 1 och 2 och fick stå och hålla om varandra och krama varandra när vi sa ju att jag vann. Exakt. Vi är jättetacksam och glada. Tack alla röstare. Men Eurovision, vad fan var ni då? Ja, nej då var det ingen som ville rösta. Fast de kan inte rösta på dig i Sverige då. Nej. Men var ingen i Europa som nej. När vi gjorde Mello och gick in i det så sa vi så här att succén hade ju varit, om man nu ska tänka att så här, förutom att vi går in och gör våran grej, att båda gick och vann. Nej men att drömscenariet vore ju om det stod mellan oss två. Ja, precis. Och sen då när sista röster, för det räknar ju ner så här röster, och då när sista hade fått röst, när det var 3 kvar och så fick vi röst, var det du och jag kvar. Då var det så jävla lättnad, för då var det så här fett, nu har vi verkligen visat oss, och det spelar ingen roll vem som vinner. Och vi är polare och vi bara så här, vi är glada för vilket som. Gud ja. Och då kändes det ändå som att då har vi båda lyckats få fram det vi vill få fram. Ja. Och sen så vann du och vi vart lika glada. We're in it together liksom. Ja. Jag gav ju till och med en puss, så glad var jag. Jag vet. Det är exklusivt. Ja, fortfarande. Jag känner fortfarande kyssen på mina läppar. Tack. Det var ju Spiderman-kyssen dock. Det var ja. För du var ju upp och ner. Just det, fan vad mäktigt alltså. Ja, det var mäktigt. Men i alla fall, sen har det ju gått ett tag sen dess. Och vi har jobbat liksom på mitt första debutalbum, ditt första debutalbum. Exakt. Men jag har det tagit några år, lite fler år än för dig. Så jag är ju, du är säkert lika glad som jag, men jag är ju överlycklig över att släppa det albumet. Ja, jag med. Ja, alltså det blir en helt annan grej nu när jag kör mina egna grejer, för det känns som en helt ny era. Såklart. Där det har hänt mycket för mig i mitt liv, och där jag har hittat hur jag gick in i Foo, som liksom, där jag fokuserade mest på dans och musikal och sång. Nu när jag har hittat en passion för att säga, jag vill skriva musik om mitt det liv, du känner. Mitt liv och mina känslor, och framföra det liksom. Så att det känns ju verkligen som så här, det här är, nu hittar jag verkligen hur jag vill skapa min artistkarriär, och hur jag vill liksom se ut utåt sett. Det är skitbra. Och hur jag vill framställas liksom. Så att det är verkligen all out me och my emotions. Och sen har det ju liksom, efter Mello så satte vi oss i studion och modade. Och du körde ju Eurovision också. Jag körde Eurovision, men det jävla kan vi ta i något annat avsnitt. Det var en pers. Nej men det var kul och det var väldigt inspirerande, men jag var rätt slut efter den där tiden. Jag förstår det då. Ja, men i alla fall, vi hängde i studion och
För 2 år sedan skrev jag en låt som heter Tror att han bryr sig. Exakt. Som jag sen släppte förra sommaren på engelska, som heter Do You Think About Me. Och sen jag skrev den så har det varit din favoritlåt. Exakt. Jag har modat med den och jag har spelat den med mina vänner. Skickat den till mina vänner också. Och vi har modat med den i bilen alltid. Du har modat med dina polare. Absolut. Med den. Det har ju varit våran hemliga favoritlåt. Exakt. Som och så, alla undrar, varför släpper ni inte den på svenska för? Exakt, och jag har alltid tyckt att den har varit bättre på svenska. Ja, nej men kul. Nej men och just att så här, den har inte... Och den skrevs på 5 minuter. Den skrevs på 5 minuter. Men det har inte vi har inte hittat någon plats för den bara. Nej. Förrän du kom på idén att säga, men fan Benjamin, tänk en dag i framtiden. Ja, jag sa det. Då ska jag få, min dröm är att vi ska sjunga den som en duett. Och jag ska få sjunga Tror att han bryr sig. Och då sa jag bara, men varför gör vi inte det nu? Alltså vad fan... så sa du inte direkt, men efter ett tag absolut. Nej, men efter ett tag. Det växte på det. Nej men och du sjöng in första versen och nailade det. Jag tycker du låter skitbra på den. Tack bro. Och skivbolaget var ju as på. De tyckte det var en grym idé. Eller först var de lite skeptiska, men sen när de fick höra låten så fan, men det här låter ju grymt. Det var så också så här, vi skulle inte släppa vi har inte släppa på svenska. Nej, vi har inte tänkt att vi ska släppa svensk musik, men det var så här. Men det är en kul grej. Exakt, och vi är 2 artister som fuck it, vi polare, vi... Inte fuck it, Felix. Men käften, jag är urban. Nej. Klipp bort det. Nej, det är kul. Jo, kom igen. Okej, men schlager Felix. I alla fall, vi vill tacka för att ni lyssnar på låten och att det gått så sjukt bra. Den sålde guld i förrgår. Boom! Det är nog snabbaste jag har sålt guld på, i alla fall. We do it together bro. We do it together. Det är fett. Så tack Spotify för all stöd. Ja men faktiskt. De har supportat den. Verkligen. Fan, det är och kul. Inte bara det, utan du blir inte av med mig. Nej. Vi kommer åka på egen headline-turné. Exakt. Vilket gör att vi kommer ha 2 helt olika shower. I alla fall det vi försöker uppnå. Vi har ju precis börjat med den kreativa processen. Ja, och det är liksom, du ska ju få göra din grej och jag ska inte riktigt veta vad du gör på scen. Det är ju synd om vi liksom pratar ihop oss med våra team och så kommer vi fram till att vi har exakt likadan show. Exakt. Då kanske vi måste sätta ihop oss och göra en duo-show. Men vi ska försöka att göra liksom 2 olika shower. Så att det blir liksom 2 olika shower i en show. Exakt. Jag tänkte säga best of both worlds. Ja, men det är lite men det blir lite, Men, nej, men det är ändå. För oss så är det. För oss är det best of 2 worlds. Ja, och det är underbart att få turnera med dig. Turnera med liksom en jävla fin vän. Och vi kommer ha svinkul. Och få träffa fans över hela Sverige. Exakt. Och du har ju ändå fått vara med om och liksom få träffa dina fans. De har ju varit super hardcore ända sedan i början och stått utanför studion och kommit till alla gigs och sådär. Och jag har ju fått börja med det, men jag ser ju mest mina fans på Instagram eller på Twitter. Exakt. Men du vet. Och att jag ska få träffa dem känns helt fantastiskt. Det flyger folk från Spanien och ja, jag har sett också på Instagram. Så vi kanske får stoppa in någon dialog på engelska just när de är där i alla fall. Och så kommer vi till den här punkten då. Varje avsnitt så har vi tänkt att ha någonting som återkommer. Just det. Som är kul för er lyssnare att känna igen i varje episod. Och då har vi ju då först Livets liv just nu. Ja. Där vi ska säga saker sen senast som får stämpeln Livets liv. Det kan vara en restaurang, ett plagg eller en person eller en mode. Precis. Livets liv för mig just nu i alla fall Avengers Infinity War. Okej. Jag har sett den 2 gånger. Jag tycker den är helt fantastisk. Jag älskar superhjältefilmer. Du har varit i extas över den där faktiskt. Ja. Har jag märkt. Ja, jag har längtat efter den utan att jag vetat om det i 10 år. Ja, och du är ju Marvel Universe dude. Ja, jag gillar DC också. Men de har inte levererat så bra senaste tiderna. Och vad är livets liv för dig, Felix? Livets liv för mig, jag skulle kunna kontra med en film också. Faktiskt. Först, Star Wars-fan. Jag är die hard Star Wars-fan. Men det är jag med. Ja, fast jag är mer än dig. Nej. Jo, det är jag. Jo, det är du. Jo, det är jag. Jag kan mycket mer än dig. Men i alla fall, Solo. Jag gick och såg Solo på IMAX. Och du tycker den var jättebra? Lyssna. Så här, när 7:an kom, när Rogue One kom, när 8:an kom. Ja. 7:an tyckte jag fett. Det är fett, de har ändå lyckats. Force de har fått med Star Wars-detaljerna, Star Wars-miljöerna. Nostalgitripp. Exakt. Men det var några grejer jag störde mig på. Okej. 8:an.
Nej, den var inte mycket så bra. grejer jag störde mig på. Och det är så känsligt för jag vill älska sönder de här filmerna. såklart. Men ändå så sitter man där och bara så här, fast det här är inte Star Wars. Nej. Så här skulle de inte gjort Star Wars. Och sen Rogue One, bra. Den slutar... Svinbra. Den slutar dåligt. Nej. Ja men den slutar ju alltså den slutar hemskt, och det är det som är så fucking bra. Att det inte behöver vara ett lyckligt slut, för det makes sense i storyn. People died to get these plans, nu säger de till Leia. Du hela fuck it, alla har sett den. Nej, och nu, alla inte. Rogue One har de sett, det är fan ett år sedan. Och sen, alla tittar inte på Star Wars tyst kanske. nu, det här är mitt liv. Okej, förlåt. Och sen Solo, jag går och ser Solo. Och jag bara känner så här. Fuck yes. Fan vad du svär. Alltså fuck yes. På riktigt, att alltså PK Benjamin, käften. Okej, lyssna. Solo. Först, han som spelar Harrison Ford, och som fan, jag tycker ändå han spelar Harrison Ford. Albert Ehrenhardt. Ja, något sånt där. Jag tycker han Albert Ehrenhardt. Jag tycker han spelar Harrison Ford som spelar Han Solo. För jag tycker det var Harrison Ford som gjorde Han Solo, förstår du? Ja. Och jag tycker att han spelade så som eller som Harrison Ford spelade, så jävla snyggt. Jo. Nej. Han har detaljer, men då har inte du koll. Men jag har viss koll. Han gör detaljer, till och med hur han skjuter. Jag håller inte med dig för 5 öre. Jag kunde inte se någon Han Solo eller Harrison Ford i honom. Men då är inte du tillräckligt insatt. Det jag fixade. Nej, okej, och sen jag älskade storyn. Jag tyckte det var mer Star Wars nostalgi och detaljer än i någon annan av de nya. Det håller jag heller inte med om. Men i alla fall, det var ju kul att vi inte höll med varandra om livets liv, alltid. Men det här är mitt livets liv, förstår du det? Förlåt. Ja, fuck off. Bästa sämsta då? Och då är nästa punkt, vi har livets liv just nu, och så har vi bästa/sämsta. Ja. Och då ska vi prata om de bästa/sämsta gig som vi har varit med om själva. Alltså du har inte giggat så mycket, så jag tänker att jag börjar. Du får börja, varsågod. Okej, men jag var ju ute och giggade förra sommaren för första gången med mitt band. Typ 25 gigs eller vad det var. Och det gick skitbra, och ibland gick det skitdåligt. Och en av de bästa var när vi var på en Silja. klubb. Nej, inte Silja, det har jag aldrig varit. En klubbspelning. Då var det liksom, det var knökfullt med ungdomar och alla sjöng med alla låtar. Och det var festernas fest. Så det var, det var skitbra, det var bästa. Okay. Dagen efter så var vi, då blev jag magförgiftad samma kväll. Så jag vaknade upp och spydde hela morgonen. Oj. Och pasta? Nej, jag vet inte vad det var, oxfilé tror jag, något sånt där. Och dagen efter hade vi en spelning på en park med 8 3-åringar och en 45 minuters gig. Härligt. Där jag var magförgiftad och sjöng låtar om Heartbroken Love, och som inte barnen fattade ett skit om. De bara, sjung hej Sofia. Och de var inte ens födda när jag sjöng den. Så, stod du och juckade så här också? Nej, jag skippade den delen just för det giget. Själv då? Bästa giget, alltså jag skulle nog säga att det mest euforiska giget jag haft är nog när vi körde på i Oslo. Ja, i Globen också, men i Oslo på VG-lista. Då var det 110 000 pers i publiken. Det var så jävla mäktigt. Att kolla ut över en publik där man inte ser slutet var en jävla känsla. Och folk skrek och så. Så det var nog en av de bästa gigsen. Det kan jag förstå. Sämsta finns ju många. Vi körde en gång på en jävla närheten av den här travbanan. Ingen aning. Så jävla konstigt. Körde vi ett gig. Och då var det också så här 8 pers. Och sen modade vi på så här, det whatever, vi hade ju varandra liksom. Jag kan tänka mig om man är själv så är det fan kraft. Det var ganska skevt, regnade och men det är det som är grejen med artisteri. Man kommer vara tvungen att ha sådana spelningar. Det kanske står 2 pers. Men för mig är det viktigt att man levererar lika bra då. För att de 2 personerna har faktiskt kommit dit. Be like Benjamin. Be like Benjamin. Leverera alltid. Tack snälla hörni för att ni lyssnat, det var allt för oss. Vi Tack pratade nog lite för mycket än vad vi borde göra. Men det är så det brukar bli. Benjamin Ingrosso och Felix Samman, livets liv. Ja, här på Spotify. Följ podden på Spotify. Ja. Vi ses i nästa episod. Nästa avsnitt. Livets liv. Oj, fett.